Hej allihopa, idag är det tisdag 5 juli och det här är del 2 i min nya serie från sådd till skörd. Och jag var nere och rensade ogräs igår vid potatislandet. Och varit jäkligt förvånad. För jag satte ju potatisen som sagt 13 juni då. Och när jag var nere igår så var blasten nästan uppe på 20 cm. Jag vet inte om det är normalt. Jag kanske är värsta dumhuvudet. Nej, men jag vet inte, jag har inte... Visserligen har jag odlat potatis i en jävla massa år, men inte något jätteseriöst, bara så här på hobby. Men jag har varit glatt överraskad i alla fall. Så det är väl dags att börja kupa snart. Och ja, det var det. Och sen tänkte jag, just det, sen pratade jag om gödsling förra videon. Eller om det var videon efter det, midsommar och plantatuslandet eller vilken video det än var. Men jag hade ju som sagt planerat att gödsla landet. Men som det ser ut just nu så växer det jäkligt bra. Men jag tror även att jag måste tillföra lite gödsel. Så jag tänkte att... Jag har ju brunnen gödsel som sagt. Så det är 50-50 jord med gödsel. Så jag tänkte att jag skulle kupa med det. För då får jag både kupning och lite gödsel. Och ni får gärna dela med er av era åsikter om det. Vad ni tycker om att man kupar med gödsel. Om det är bra eller om det blir för mycket. Eller ja. Vad ni tycker helt enkelt. Och det vart ja, men det blir, hade kommit upp i alla i stort sett. Och jag satte ju 28 stycken då, och sen hade jag två kvar, så det blev 30, men då satte jag någon vecka senare. Så vi säger 30 totalt då. Och ska vi lägga fram en hypotes på skörden, så ja, det här är ju som sagt potatis från butiken, det vet jag, det är inte det bästa. Man ska ju helst ha certifierat utsäde, jag vet. Jag hade det förra året och det gick så otroligt bra. Men nu var det här jag hade och vi får se vart det leder. Men jag tänker det som att jag köper potatis så får jag dra ner... vad heter det här? Vad heter det? Nej, förlåt. Hjärnsläpp. Statistiken. Tidigare när jag odlat med certifierat utsäde har jag haft en statistik på 5-7 per satt potatis. Men nu har jag dragit ner det till 3-5 per satt potatis. Så vi får väl räkna en skörd på 30x3, 90 till... 30 gånger 5, 150. Så mellan 90 och 150 potatis där då. Typ. Är min hypotes. Sen får vi se sen fram i höst vad det blir. Jag har före anteckningar på... Ja, men hur många som är sådda. Min skördehypotes. Hur mycket som har kommit upp. Och lite så. Men som sagt, dela gärna med er av era tankar om... kupning av eller med brunnen höstgödsel. I min teori så borde det bli jäkligt bra, för då blir det både gödsling och kupning. Men jag vet inte. Det är första gången jag odlar i den här marken. Är det. Ja, det var väl det tänkte jag. För nu, nästa steg blir ju kupning då. Och det blir väl här framöver. Och ja, vi får se när det blir. Men det blir en video på det. Och tills nästa gång så får ni ha det världs bäst. Så hörs vi nästa gång. Ha det, hej!